Tjej och Kim, det här var Joakim. Välkommen på min kanal. Idag är det inte vilken dag som helst utan det är den 16 december. Men vad händer då? Jo, Kasper, min grabb, han blir 15 år. Ett stort grattis till dig Kasper. 15 år, det är en stor ålder. Jag kommer själv ihåg när jag var 15 år. Men vill du köra moped ju? Till skillnad är att köra moped idag, då måste du ta ett körkort för att göra det. Det behövde man inte på din pappas tid. Utan det var bara att införskaffa en moped och så ut och köra. Och det var just det jag gjorde också. När klockan blev 12, då, och nu idag, den 25 februari då när jag fyllde år. Då var jag ute och testade min lilla Yamaha FZ. 15 år också att du blir byxmyndig. Och vad menas med det? Det är inte att du ska ha byxor och så. Utan det är att du får ha samlag med en tjej eller kille och, utan att det är olagligt. Så du kan ju räkna med att jag ger dig kondomer när jag träffar dig. Vad händer mer när man är 15 år? Jo, man blir straffmyndig också. Och, så du får passa dig. Du får inte trimma din moped, hitta på massa dumheter för då kommer polisen. Och, men jag vet att du är en ordentlig grabb. Du är inte som din pappa har varit. Han har varit en gangster. Men han har ju skärpt till sig. Jag är himla glad, Kasper, att du vill ha kontakt med mig. För jag har inte varit den bästa pappan. Det vet du också. Men vi har rätt så hyfsad kontakt. Inte att vi träffas så ofta. Det blir det inte typ några gånger om året. Men vi pratar ju rätt så ofta genom Skype. Så vi har ju den kontakten. Men jag är glad att du vill att vi ska träffas och umgås och sånt. På det sättet. Och så är jag så jävla tacksam att du ställer upp och gör bilder till vår YouTube när jag behöver hjälp. För jag är så jävla trög. Så jag tar inte av det där. Men jag lovar, 2017 kommer att bli ett jävla bra år. Och så vi kommer att träffas mycket mer och kunna ha jätteroligt. Nu ska jag inte tragga mer om det. Utan ha nu en bra dag, 15-årsdag. Glöm inte vad jag sagt. Var försiktig med polisen. Det kan kosta dig. Och när du väl kör och klarat av moppekortet så ska du köra försiktigt. Ha det nu bra och grattis en gång. Bye!